förväntan i lugnet. Nästan tyst. Färdiga gå. Nu sticker vi iväg. Kör inte livet av det nu, Lena. På de första 100 meterna. Det är en ganska jobbig startsträcka. Det lutar upp för hela vägen. Ryskan går väldigt fint. Om en kilometer ser vi dem uppe på vallen där uppe. Ryskan är rödblå. DDR åker i sin ljusblå tröja som de alltid har. Är det Bartosova som går först i spåret? Det är lite marigt att se. Men hon hade den bästa. Hon är väl tvåa där. I rött och blått. Lena håller sig i den nedre klungan. Bartosova, Tjeckoslovakien, har tagit ledningen och nu kommer löparna ner i hästskon som är så trevlig att se löparna fara igenom. Hon leder med 20 meter faktiskt, Bartosova, före ryskan, och Lena har kontakt med stora fältet. Nu springer Lena förbi där väldigt fint, upp för går hon tycker jag, och är 6 sekunder efter täten. Det är ingenting att bry sig om tills vidare. Här har vi nu Bartosova först, så kommer Valdescheva, och bakom Lena var nummer 6 Polen. Nu kommer ett långt pärlband av löpare. 1, 2, 3, 4 i varje fall. 1, 2, 3, 4, 5 till och med. Och så kommer Lena och hon är inte så förskräckligt. Nej, det är inte. Jo, det är väl Lena som kommer där i helvitt längst upp. Hon är inte så förskräckligt långt efter. Hon har tydligen återhämtat sig i utförkörningen här på slutet. Nummer 3, det växlar först, och det är Norge. Bravo Norge, det är Ulle Fossen som har gått upp så väldigt fint. Och Tjeckoslovakien 2, Finland och DDR 3 och 4, och Sovjet 5, men det skiljer inte många sekunder. Och så kommer då Lena Karlsson, och det blir faktiskt nästan, ja, precis 30 sekunder efter. Och då blir det väl främst en fight mellan de lag som redan har lagt sig på de första platserna, nämligen Sovjet, Finland, Tjeckoslovakien plus DDR. Nu är Seljonina inne i stadion. Det är Takalo också. Det är Sekajova. Och det är ännu inte Petra Hintze. Jo, det är hon. Hon kommer där. Och hon har passerat Tjeckoslovakien, Sovjet, Finland, DDR ska det bli nu. Finland direkt efter Sovjet. DDR är 5 sekunder efter. Och tjeckerna är 8 sekunder efter. Så kommer Görel in och ska växla över till Gudrun Fröjd från Delsbo. Man har idag alltså ställt Barbro Tano utanför, liksom Eva Olsson. 56 sekunder i avståndet till täten. Och nu har vi Smetanjina inne i mål i skidstadion. Och
det idealläge vi hade hoppats på med något annat lag före, det fick vi inte. Sovjet leder och har nu bröstar nu av med den dubbla världsmästarinnan Galina Kolakova på slutet. Men DDR hänger vasst med. Och DDR har ju här Veronica Schmidt som har gjort två fina lopp. Sjua har hon varit på fem och femma på tio. Och nu blir det väl åka av. Petzold har säkert den bästa sträcktiden på tredje sträckan. Östtyskan gjorde där ett väldigt fint och klokt lopp. Och nu kommer Finland och Marjatta har förlorat även på slutkilometern åtskilliga sekunder. Det är mer än fem som har gått där. Det är så att Finland nu befinner sig 35 sekunder efter täten. Och får väl bara gå in för att bevaka sin bronsmedalj. Hon har hållit sin femte position. Och nu har vi Meri Bodelid på slutsträckan. Och där blir det väl möjligen en intressant historia med Norge som har Berit Mördre. Där sticker lilla Meri. 1:40 efter skulle jag vilja säga. Det är 4 kilometer fortfarande rysk ledning. Större nu än förut. Hur många skidstafetter har Sovjet vunnit egentligen sedan 1954 då tävlingarna gick här senast? 1, 2, 3, 4. Det är 7 stycken. Och nu har vi en världsmästarinna på ingång. Galina Kolakova stakar mot mål för tredje gången. Blir hon världsmästarinna i Falun denna vecka. Hon har vunnit allt, 5-10 och nu stafetten. Och där är hon över mållinjen. Mottagande folkets jubel. Veronica Schmidt för DDR kommer in. Och ni ser i klockan hur långt efter hon blir. Eller i rutan hur långt efter hon blir. 11 sekunder handlar det om. Tjeckoslovakien har gått loss och är på tredje plats och säkrar bronsmedaljen. Finland ligger 4. Det är en oerhörd öststatsdominans alltså. Blanka Paolo som var 2 på 5 och 4 på 10 blir nu bronsmedaljör för det tjeckiska lagets flickor. 55 sekunder efter. Då byter han ut för att se om Meri Bodelid på ingång. Det ska hon vara strax. Finland 4 där med Hilka Kontola. 1:06 efter. Berit Mördre där har nu förlorat på sista kilometern in mot stadion på Meri några sekunder och är 20 efter. Med Lena Karlsson på första, Björn Partapoude på andra, Gudrun Fröjd på tredje och Meri Bodelid på fjärde blir Sverige lag nummer 5 i denna VM-stafett. Här kommer dagens verkliga besvikelse farande in mot målskynket, nämligen det norska laget. 6:a. Två
2, 29 efter täten.